Jag heter Jonathan Bökman, jag är 25 år gammal och jag har pluggat på storyutbildningen. Jag har pluggat story 1, story 2, showrunner-utbildningen och masterclass. Så jag har gjort alla utbildningar just nu. Sen har jag också hoppat in på filmcrew och tvingat mig in där lite. Så jag har ju fått en del av dem också. Och måste säga att jag har lärt mig otroligt mycket. Jag använder det väldigt bra, väldigt mycket berättartekniskt när jag skriver. Det har liksom blivit lättare att förstå och blivit lättare att skriva i och med alla olika tekniker och metoder. Och jag har fått handplocka och välja vad jag tycker är bäst och vad som funkar bäst för mig. Och det har ju resulterat i att jag har fått jobba med ett produktionsbolag i Stockholm för att utveckla en tv-serie. Bland annat anledningen till att utbildningarna står ut ifrån resten av Sverige är att vi har lärare och arbetar med tekniker som våra faktiska lärare har utvecklat. Lärarna kommer från hela världen, allt ifrån Australien till Hollywood. Så det är verkligen nästan på andra sidan jorden. Vi har fått möjligheten att arbeta nära stora namn och arbeta tillsammans. Vi har fått den stora möjligheten att lära oss att skriva i grupp, i writer's room. Och sen, några av oss har fått chansen att leda writer's room. Och det görs ju inte någon annanstans. Att det överhuvudtaget produceras en webbserie i kortformat, det görs inte någon annanstans i Sverige. Och då dessutom i ledning med amerikanska och internationella lärare, så skapar det en unik miljö i Fårösund och på Gotland. Nej, men det är också så otroligt häftigt att vi får möjligheten att skriva ganska tidigt in i utbildningen, 2 veckors manus. Och mycket av utbildningen handlar mycket om kvantitet. Det handlar om att skriva väldigt mycket. Så, sen såklart är det viktigt att det blir bra. Men det handlar mycket mer om att verkligen komma till punkten och bara få ut sig materialet. För att det är svårt att skriva om man inte har någonting att faktiskt skriva om. Man får skriva i alla fall minst 3-4 långfilmsmanus på 2 år. Även chansen att skriva tv-seriemanus på en helt annan fart än vad kanske många andra utbildningar gör. Alla som har drejat någon gång vet ju att det tar ett tag innan det ser ut som en kopp. Men man måste ju börja någonstans. Man kan ju inte börja med att få en fantastisk kopp från början. Och det är någonting som storyutbildningen fokuserar väldigt mycket på. Och det tycker jag är otroligt bra. Och det läggs också mycket fokus på rewrites och hur viktigt det är. Och att bara för man har skrivit ut en version så betyder inte det att den är klar, färdig, redo att produceras. Utan då handlar det om att helt enkelt göra grovarbetet. Har varit otroligt svårt att välja en favoritlärare, tycker jag. Jag kan välja de två som jag på något sätt haft lite som mentorer mer, som har funkat bäst för mig. Och det har varit Billy Murnitt och Bill Rabkin. Verkar vara folk som heter Bill som går hem hos mig. Jag känner att det är liksom det där jag har fått väldigt mycket av. Billy Murnitt, som är manusläsare på Universal, har gett mycket av de här praktiska råden och mycket av så här manusläsare tekniskt typ. Medans, och även story såklart, och hur man skriver en komedi. Medans Bill Rabkin har fått mig att förstå hur man skriver piloter på ett annat sätt, hur man skriver tv-serier, och har hjälpt mig otroligt mycket med det. Jag har bestämt mig för att göra en så här 2 veckors manusgrej. Så jag ska skriva en långfilm på 2 veckor. Så igår började jag med longline. Och idag ska jag hålla på lite med karaktärer och outline. Och så ska jag börja skriva på måndag. Jag ska skriva i lite drygt en vecka, tänkte jag. Ett mordmysterium. För jag vill göra en lättproducerad långfilm. Med få människor på en location. Då tänkte jag ett mordmysterium som handlar om en 30-årsfest där de ska ha mordmiddag. Och så blir den som ska dö i mordmiddagen blir mördad på riktigt.